Biraz ama Schweizer. Och. Terios. Och Wilhelmski. Ja. Två. Och vi kör Let's Play Minecraft Online. Eller Terrors kör. Online på X-Force. Eller X-Force part 8 blir det, tror jag. Men i alla fall. Ja. Och om ni inte vet vem han här lilla typen är. Lilla Så är dvärgen. det Terrios. Han spelar på X-Force. Och hans kanal är i beskrivningen. Och Och den där Jontes lilla kanal är typen. också i beskrivningen. Han gör riktigt bra videos. Han lägger ut Ja, och HG och Willes Xbox. kanal, eller Wille, det är liksom lite sådär, Run! lite random, men ja, han spelar också på X-Force. Yes. Du, jag sköt mig själv, Jonte. Kolla. Jonte, har du så här att kistorna ser ut som paket? Nej, Du ska kolla på min kolla. Video sen hur mina kistor ser ut. Du ska se här. Nu ska du se hur mina kistor ser ut. Nu så här. Gröna paket och röda paket. Du, Jonte, ja. Kolla mig. Alltså, vad skulle vi... Vänta. Just det, vi skulle göra det här djungel... Jag prickar mig, au! Djungelgrejen. Sluta nu. Nu måste vi verkligen vara seriösa här. Ja. Vi drar Vem har Barbiesen? Vi drar hit. Nej, vad ska jag? Men ja, jag vi vet, är vi drar main staden och bygger där. Och ledsen att jag är lite hes, men ja. Zup. Han kan inte rå för det. Willis är då en hamn som jag och Willis håller på att bygga. De blev ganska höga, om man säger så. Oh, en railroad. Men så vanligt blir det ett litet träd som jag måste hugga ner i slutet. Ja, en railroad, typ en liten... Den är inga klar. Nej. Och en typ liten båthamn där också, men det är bara för sådana träbåtar. Jag kan bara visa hamnen, för den har de inte sett. För den är ny. Ni vet en fåfarm. Ett farmhouse. Automatisk vetefarm. Och sen så... Om ni undrar, så denna stad är... Det är industristad, så säg inte att det är fult. Den här staden håller på att bli ganska snygg nu faktiskt. Om man ja, räknar bort från när mitt jag hus börjar, så är det snyggt. När jag börjar komma hit... Men, och det är typ en... Vad är det du och Arvid ska, håller på att bygga? Det ska bli en skyskrapa. Ja, det ska bli en skyskrapa. Den är tre våningar just nu, så det går inte särskilt bra, men... Ja. Man behöver jackla ull till den. Ja, och vi håller på att bygga ett hotell. Ja, ett djungelträdshotell. Ja, lite logs och lite material och så. Ja, jag har ju... lite logs. Jag har också sådär lite. Ja, men... Ska vi börja? Ja. Ja, fint vines som man placerade på de här träden. Det är den bästa vines. Men vi börjar typ att bygga en plattform som är typ reception, om man ska säga. Okej, det här var det sämsta trädet och alla klättrar upp i det. Jag drar ner. Upp. Vänta, jag ska se ifall den här sidan var bra. Det här drar ni inte heller. Den här sidan då? Det skulle ju underlätta ifall man kom upp i en av träden. Ja, det tycker jag med faktiskt. Men det vill de inte det. De vill att vi ska lida och inte dö i frid. Men jag kommer upp i trädet. Ska jag ta sönder så här liv som är ovanför mig? Och sa du att du skulle ta... Så att jag kan ta... Jag är också uppe i ett träd. Ja, men man måste ta sönder typ två liv för att komma upp i toppen. Var kommer vi? Gå inte upp helt till toppen. Nej, det blir snyggt med icke-toppen helt. Det ska vara typ toppen kvar bara. Det här ska bort typ. Jag kan ha någonting. Okej, här är lite läskigt att stå, men... Ja, typ. Gå väck här, som här, men här ställer jag mig. Nej, vi har så här, Olle. Ser du mig, eller? Vart är ni? Dwarfs. Vart är ni? Du är nog dwarf. Nej. Vi är, vad heter det? Vi är det minsta trädet är vi på. Jag är i toppen av det minsta trädet. Va? Där jag. Jag hoppade dit från mitt trä. Jaha. Det är ju... Ja, där ser jag dig, jag inte. Men hoppa ner. Till botten? Nej, hoppa ner till oss bara. Okej. Vart är vägen ner då? Sorry,
trädet, jag måste göra det här till dig. Oh shit, vad nice. Kan jag få lite planks också? Har du inte egna? Han gav dem. Här bakom dig. Bakom dig. Okej. Okay. Jag ger hälften till planks ifall du skulle behöva. Ja. Bara så ni vet, detta kommer att bli typ en reception. Yes. Ej, alltså, vi skiljer ja, just det. Och jag har börjat säga yes. Det är inte snyggt och det låter inte bra alls, men jag har börjat säga det. Det låter kul. Jag måste försöka sluta. Det är som ett drogmissbruk det där. Och imorgon, vi spelar in detta. Är det julafton? Vi spelar in detta på söndagen, den 23. Yes. Så vi är typ spända inför julafton. Ja. Inte spända, men vi längtar efter julafton. Jag tror inte det finns någon där ute som... Vi får hoppas att jag får Black Ops 2. Och vi får hoppas att jag får en min... dator. Och får jag inte Black Ops 2, då kommer min 500 sub special bli rätt så katastrofig, om man säger så. Annars kan du ju spela Guitar Hero med mig, så är det chill. Hugo's our Guitar Hero. Så vänta. Alltså, vi måste ha fler träd, det vet ni va? Eller det fattar ni va? Ja, för vi ska... Vänta lite, Wille, bygg inte mer. Wille. Men var ska vi typ gå upp någonstans? Men vi drar till nästa träd också, hitåt. Okej, okay, det... jag bara säga en sak. Inga haters på det här, men hittills ser det för jävligt ut. Jag vet. Men det kommer att bli snyggare. You don't. Det är så fin dirt ner på marken. Hälften gräs, hälften dirt. Det är så där Minecraft logic. Det är så det blir när Ville gör. Det är Minecraft logic. Yes. Faktiskt. Den där skeletonen går ju 360 så går åt sidan. Och ledsen för att, vad heter det, Willes mic är lite jobbig. Jag tycker inte den är så jobbig. Men de som tittar kanske tycker den är jobbig. Farsan kom in. Mm-hmm. Han bara, ut. Ville har inte en... Jag har ingen farsa. Fin mic, den är skitful. Den är gjord av... trä. Jag ska inte ens säga vad den är gjord av. Han kommer bli offentlig. Den är gjord av trä. Vill jag hade av nyheter, men den är faktiskt gjord av dirt. Always, alltså. Så, Wille. Mm-hmm. Men, typiskt... Åh, jag vet vad vi kan ha! Vi kan ha levnat typ... i djungeln! Ja, men nej. Tänkte sånt här. Ja, men nej. Och jag fattar inte hur vi ska komma ner härifrån. Ja, vi gör så här bara. Efter suicide. Vi gör så här. Har ju en waterbucket, så vi kan ju glitcha oss ner med en waterbucket. Ja, jag bara hoppa. Ja, Indiana Jones style bara. Okej, Ville, hur ska vi komma upp igen? Jag vet inte. Det där vanliga trädet väl? Eller det typ? Ja, du, vi kanske borde göra stegar eller vines. Ja, skulle bra. Varför börjar han inte brinna av mitt svärd för? Jag behöver mer mat. Jag är typ helt fattig på mat. Det finns ingen väg upp. Jag vet. Ville, vart är du? Jag är i mitt hus. FPS-drop fick jag där, men ja. Okej, hit kanske jag kan komma upp på något sätt. Jo, det kan. Jag går. Kör jag inte? I'm a ninja. Kan du hitta mig eller? Ser du mig eller? Känns svårt. Dina boots. Nej! Oh, sneaky peeky. Okej, nu har jag blockat igen den enda vägen att komma upp. Bra, det är nice. Hur ska jag komma upp nu då? Indiana Jones fast bakåtvänt. Jag flyger ashögt, klättrar i vines för att inte ta fall damage. jag flyger upp, säger vi. Det låter logiskt. Ja. För man kan ju flyga i Minecraft. Mm-hmm. Jo, det kan man ju. Med mod. Men ja, jag tänkte precis säga, om man har lite nodus sådär va? Så då går det ju. Jonte, kan du hälla ner vatten? Nej, kan jag inte. Har du ingen waterbucket på dig? Nej. Vänta, bomma inte henne! Okej, det går ändå inte att komma upp. Vi får använda Indiana Jones style. Vi hoppar. Bakåt. Jag trollar dig, Wille. Jag vet.
Henne är vatten nu, inte. Jag har lite mobs efter mig här. Ja, lite. Och där svämmer vi in på. Jag inte heller vatten. Och där försvann Ville. Aj! Jonte, hur länge har vi spelat in? Vi började 27. Ja, fast jag började typ 22, men... 11. Alltså 22.00. 11... Ska vi sluta, tror jag. Nej, men vi har spelat in i 11 minuter. Mm. Okej. Det får bli 15 minuters avsnitt. Ja. Yeah. Jag tänker att spela in varken mer eller mindre. Nej. Men du, Jonte... Häll ner vatten. Jag inte ge mig waterbucketen. Va? Jag lämnar inte ut min waterbucket till främlingar. Give it to me. Men skitsamma nu, akta. Ja, Ville, du får jag skjuter er. Fina dirt. Ja, men om du skjuter oss, då dör vi. Och då kommer let's playen bli förstörd. Fan. Alltså, ifall jag skjuter en brinnande akta dig. Han kommer se oss. Han är på berget, där. Du är rakt framför dig, Jonte. Vill du komma då? Jag blev träffad. Vad vatten då? Nej, mina torches. Jag hjälp. Wow! My torches. Men vill jag skjuta inga mer? Du sköt en bulle. Kolla bulle. Men alltså, kolla här. Ifall jag skjuter den där brinnande pilen. Kolla här. Jag skjuter en brinnande pil i trädet. Borde inte trädet ta eld? Jo, men kolla, Will har något typ pilar överallt. Jag blir pepprad. Alltså, jag hatar att min fire är förstörd. Wille, här är typ där man ska ta betalt och sånt. Mm-hmm. Jag kastar i en arrow, det är för jag betalar. Aj! Sorry, Wille. Vem var det? Det var jag! Men skitsamma. Okej, vad ska vi göra nu mer då? Vi ska bygga. Vi kör. Nej, vad fan gör du, Wille? Nej, Villan, det blir ju asfult. Vi ska ta bort ett block. För annars blir det så här 2 i höjd. Yeah. Jaha. Det ska vara 3 i höjd. Men det här då, det här var lite lågt. Inte, jag fick nyss en idé. Så här. Vi ska ha så här på alla fences. Ifall det går att nå dem skulle vara nice. Är det sådana djungel? Yes. Kan jag få lite? Ja, okej, det gör du själv. Dissa då. Amman. Så ja, vänta. Shovel. Ja. Så vänta, jag fixar taket så. Indiana Jones! Nu är jag här. Ja, man kan ju klättra upp här. Fett awesome. Ville. Tjo. Oj, det vart ju... Det vart ojämnt receptionen. 4 block här och 5 block här. Men skit i. Shit same. Nej, vi flyttar den ett block. Löjvs. Nej, ta till dö i sönder löven. Men det ska inte vara större taken vad vi behöver. Men kolla här. Så flyttar man det ett block. Jag trodde du menade ett block mindre. Vi är rädda för att hugga trä. Eller hugga liv. Jag är redan på väg. Hugg bara de här, Ville, som är under dig. De här ska jag hugga. Oj. Och den som inga hugger ner träd får stryk. Eller löv. Och ja, det är ganska sent på kvällen ifall vi låter trötta. Ibland, kanske. Men det tror jag inte. Kanske lite. Ja. Jag kanske låter lite trött i alla fall. Det är julafton imorgon som sagt, så... Det. Ja, men detta avsnittet är slut nu. Ja, så vi ses i nästa video. Glöm inte att prenumerera på Jontes kanal, Xtreets TV. Jonte, vart och samma sak med Terios, fast Terios har det. Yes. Och han finns i beskrivningen också. Au! Jonte skratt, det är välkänt. Vi avslutar med ett Jonte skratt, kom igen nu. Vänta. Jag vill Ville kommer spela in ett till avsnitt, men tyvärr kommer inte Tears vara med på det. Han måste dra så. Ja. Eller jag kanske är med ifall de inte märker att jag är uppe.
Ja, och sen så när de märker att du är uppe så blir det kablam. Ja. Då blir det inga dator imorgon då. Nej, det blir det ju dock inte. Det är julafton imorgon så jag bryr mig inte om att sitta vid datorn. Inte jag heller, men... Men ja, i alla fall, vi ses i nästa video. Vänta, jag måste ha någonting att skratta åt ju. Okej. Det var en rep. Apan dog. Nej, men så här måste man skratta åt. Nej, what the fuck? Ja. Jamie Walker. Och så var så ses vi i nästa video. Ja, ni får det så bra, prenumerera och hej då.